Ja, det var ju så att vi skapade ett formulär, en enkät gällande Digital Bootcamp för att ta reda på lite vad våra medlemmar faktiskt vill se för typ av information. Hur kan vi hjälpa er på bästa möjliga sätt då? Och det är en hel del som har fyllt i det här enkla formuläret. Det tar 3-4 minuter att fylla i, så det är väldigt enkelt och ligger kvar fortfarande på medlemssidan. Så du som inte har fyllt i det kan fortfarande göra det. Så kommer vi komma tillbaka till den här enkäten. Det kanske kommer se lite annorlunda ut då. Men vi ska gå igenom lite hur det ser ut nu då efter att ha samlat in ett flertal svar. Och självklart vill jag tacka för alla som har varit med och lämnat in svar och haft synpunkter. Det hjälper oss också när vi ska ju fortsätta med de här Digital Bootcamps, och det blir nytt till hösten, och då är det bra att få med sig lite feedback för de som är med. Och första frågan var ju det här: vilken är din största utmaning? Vilken är de största utmaningarna att bygga upp dina online-inkomster? Och där är ju väldigt tydligt att det handlar om brist på tid. De flesta kanske sitter ändå med ett heltidsjobb och har svårare då att lägga hur mycket tid som helst på just det här med online-inkomsterna. Men ja, även bristen om kunskap, och det är ju det vi försöker göra här då med Bootcamp, att försöka skapa utbildning och vägledning inom det här. Och återgår man då till bristen på tid, så har vi också jobbat målmedvetet med att kunna ta fram riktigt bra lösningar när det gäller passiva inkomster som tar väldigt lite tid trots allt att jobba med. Ja, och sen var det här med erfarenheten när det gäller att jobba med online. Och där är det väldigt spritt bland de som är med i det här bootcampen. Vi har en mix utav både nybörjare och de som har faktiskt flera år jobbat med det här. Ja, sen frågade vi även om ämnen där du skulle vilja ha fördjupad kunskap inom. Och då är det bland annat valutahandel, kryptovaluta och affiliate-nätverksmarknadsföring som sticker ut, tycker jag. Och det är ämnen som vi verkligen vill leverera bra information inom. Det här är någonting vi fokuserar på. Och tittar man då under annat, så har bland annat det här med e-handel, exempelvis Amazon, dykt upp. Och det är intressant, och vi får se vad vi kan få fram för information framåt om det här. Om vi kan få fram ett samarbete kanske med någon som har djupare kunskaper inom det här. Det vore inte helt omöjligt. Sen har jag även det här med automatiserade spel inom sport dykt upp. Och ja, där vill vi gärna också hitta en riktigt bra lösning. Vi får se framåt. Det är som sagt, det här sommaren är den första gången vi kör en så här bootcamp. Så att, ja, det är inte omöjligt att det kommer något inom det området också. Ja, sen var det då hur man föredrar att få informationen från oss. Vad är lättast för dig som medlem att jobba med? Och då är det ju, ja, nyhetsbrev, mail. Och det är ju någonting som har funkat länge. Videomaterial är populärast. Så det känns så bra att sitta här och spela in den här videon bland annat. Och det kommer vi fortsätta med under hela bootcampen. Det blir nya videos i princip varje vecka. Så här tycker jag vi ligger helt rätt. Ja, sen var det då med det som ligger här nu. Det här är ju någonting som kan utvecklas i och med gå in på höstbootcampen eller vinterbootcampen, så vill vi utveckla materialet. Och idag så, av de som är med, så tycker man just den här delen med automatiserad valutatrading, forex trading, är det mest intressanta. Och många gillar det även digital fusion och ja, även det här med kryptovaluta, BTC-inkomst, alltså bitcoin, är intressant för många. Sen frågade vi om där man kunde specificera då ja, vad man önskar att vi ska ta upp då i den här bootcampen. Vilken typ av information som vi ska
ta fram för att kunna hjälpa dig. Och här nämns ofta sånt som faktiskt vi har valt att satsa väldigt mycket på. Vi har en klar fokus idag på automatiserade inkomstsystem och passiva inkomster. Det kan vara robotlösningar, det kan vara allt möjligt. Men just det där, inkomstsystem som tar lite av tiden. Som då kan generera passiva inkomster. Men även det här med, ja, det är många som är intresserade ändå att ta det här steget och jobba mer med affiliate-marknadsföring. Kanske kombinera att man har en passiv inkomst som man är nöjd med och så vill man presentera det här till andra. Och hur gör man det? Det är ju det som är affiliate-marknadsföring eller i vissa fall nätverksmarknadsföring. Och en del de vill ha mer av allt. Ja, men det är kul på något sätt att man vill ha mer. Men samtidigt finns det en motsatt sida där som kanske vill ha lite mindre men lite mer fokuserat kring ett fåtal koncept som är garanterat framgångsrika och är riskfria investeringar. Och det är, ja, just det där med riskfritt och garanterat framgångsrikt, det får man nog leta efter skulle jag vilja säga. För det innebär alltid när man jobbar med affärer att det finns alltid risk. Så ja, det var kanske begärs lite för mycket faktiskt skulle jag vilja säga. Och så kunde man lägga kommentar och fick en kommentar som jag tyckte var intressant för den var väldigt konkret. Och det handlade om att personen i fråga ville hamna på den här högra sidan i inkomstkvadraten och slippa vara på den vänstra sidan, den står högra men självklart ska det vara vänstra sidan. Där man har flera inkomstkällor som inom kort kan generera cirka 3000 euro per månad och sen bara öka successivt. Hållbara, pålitliga systemprojekt som ger avkastning på både kort och lång sikt. Och där man har kontroll över investeringarna och har möjlighet att ta ut och sätta in pengar när jag vill eller när man vill. Och inte när andra godkänner det. Det här är bra. Det här är bra konkretiserat. Vad man är ute efter, vad man siktar på. Sen måste man också i och för sig då ta till sig att ja, det är ju självklart vore drömmen för väldigt många att kunna generera 3000 euro exempelvis i månaden som rullar på, som är pålitligt om man bara tar ut när man vill och så vidare. Svårare i praktiken för att det är två saker som krävs för att man ska nå de här nivåerna. Och det är egentligen där man satsar då pengar. Om man vill jobba vidare, att det ska vara passivt, då krävs det en hel del pengar för att kunna generera 3000 euro stadigt per månad. Det är klart, man kan ju börja någonstans, bygga på sina inkomster via compounding, alltså ränta på ränta-effekten, och då kan man nå de här 3000 euro efter ett tag. Men det är svårt att få det på väldigt kort sikt, för då måste du satsa väldigt mycket pengar. Men du kan också bygga upp någonting och sen via den här ränta på ränta-effekten komma till den nivån där du bara via egen insats kan generera så mycket som 3000 euro per månad. Och den andra delen handlar ju självklart om att ja, det kan då behövas att du satsar tid, att du blir aktiv, att du jobbar aktivt inom affiliate och nätverksmarknadsföring exempelvis. För då kan du öka takten. Då kan du komma till den här nivån som nämns här att ja, det ska ge avkastning på både kort och lång sikt. Ja, om det är på kort sikt, ja, då måste man kanske satsa utav sin tid. När jag pratar mycket om tidigare så handlar det om att kombinera det här. Satsa både tid och kapital om man kan
för att snabbare nå de här uppsatta målen. Jag gillar de här uppsatta målen ändå. Det är konkret. Och det är fler som bör titta på det. Konkreta mål. Men också då rimligt. Vad har man för rimliga förväntningar på det? Det går inte att slänga in 100 euro på något koncept. Och sen tro att det inom några månader ska generera 3000 euro i månaden. Det är helt omöjligt. Eller det går inte att tro att ja, men nu har jag snackat med grannen. Och jag snackar med bästa vännen och de är intresserade att gå med och sen ska allting rulla på sig själv, utan ja, det är ju så. Vill man ha de här målen, uppsatta målen, då krävs det en del, och det handlar oftast om tid, kapital, men också uthållighet.